Per-Erik Lindström, du är dragar för den här gruppen som arbetar med miniatyrmodellen här framför oss. Hur kom ni på idén att börja jobba med en sån här sak? Ja, jag kan inte riktigt säga. Det var väl nog det här hembygdsföreningens, kanske närmast Gösta Karlsson tror jag, som och Erik Kannula och som nu kom på att, och hade väl varit i Korsnäs och sett att det hade lagat ut av Korsnäs centrum från 20-30-talet. Och tid har vi varit och sio på deras modell för vi började. Och egentligen så fick vi väl början i det här att vi skålade på Sandvik gårdsgrupp. Så det här är alltså en modell över Sandvik gårdsgrupp? En modell över Sandvik gårdsgrupp som man såg ut ungefär på 20-30-talet. Så bra som vi nu har kunnat få. Från gamla kartor, gamla fotografier och äldre personer som har berättat om hur det var. Det här är i skala 1-200 som vi försöker laga nu. Det här modellen är ju 1,20 gånger 1,20 så det blir väl 240 meter gånger 240 meter i verkligheten. Det är ju lite för lill en platto för att få riktigt allt med, men att man kan ju inte laga hur stor som helst för att det tar ju inte slut nu. Det kommer att nyta igen. Nå det här, hur många är det som har varit med och arbetat med det här? Vi har varit 7 och ibland 8. 28 har vi varit hela tiden med er. Så intresse för det här finns nog? Intresse har vi finns det nog för det. Och det här som du säger är ju goda snickare vi är. Konstnärer som har målat och lagat. Själv tycker vi är ganska bra. Finns sina planer på att ni ska fortsätta med någon annan gårdsgrupp då det här är klart? Tanken är att vi ska fortsätta. Om intresse finns bara så är ju tanken att vi skulle laga de flesta Holm, Strömsholm, Slåsnäs och byggmästare. Nu, hur har ni fått stugmodellerna? Hur får ni de här rätta formerna på husen? Vad har ni som byggrundmaterial? Byggrundmaterialet är det här klossar och så är lagt tunn faner, det är enskiktsfaner som är på yt och limma och taken är ju lagat, det är ju halmtak, det är pärtak, det är plåttak och det är ju att försöka laga så gott vi har kunnat. Vi fick låna en bok från landsbiblioteket i Vasa. En amerikansk bok. Först fick vi på engelska men sen kom upp på svenska. Och där har vi fått idéer hur man tillverkar hus och tak och nästan allt. En våldsamt fin bok. Jo, det är ju ganska, då man ser på det här, det är ganska smått så det måste ju säkert vara svårt att få allt riktigt perfekt om inte man har några idéer hur man ska göra. Jo, det är förstås är lite svårt. Och ska man laga allt i skala 1-200 så finns ju vissa detaljer nu som var ju så små så att det var nästan för smått att laga få riktigt bra gjort. Det går ju förstås men att ta våldsamt mycket tid. Nå, var har ni tänkt uppbevara den här modellen då den är klar? Jag har nog tänkt att vi ska ha vid Bjärgås. Där är väl inte riktigt bestämt ännu var vi ska ha. Vi måste väl möjligtvis på vinden om vi ska få några rum där ordningsställt som vi ska kunna ha och kanske all de andra modellerna som vi eventuellt bygger. Nu får ni så pass klart så att ni kan ställa ut det till jubileet i sommar? Det är klart. Det är meningen att det ska, den här modellen ska nog vara klar till så att vi ska kunna ha utställt den.
Kan du uppskatta hur många timmar arbete sammanlagt som blir nedsatt på den här modellen? På ett ungefär? Ja, det var säkert runt 100 timmar, kanske över 100 timmar var det nog. Säkert tror jag, för att jag nu satsar rätt så mycket fritid på det här. Ja, 100 timmar räcker nog inte till. Om vi räknar på all 28 karrar, det var nog lite mer. No, då måste jag säga att han har nog gjort ett bra arbete på lite tid. För det tar nog säkert ganska många timmar att göra en sån här stugoren. Ja, det tar nog. Ja, men här var det flitigt arbetare och det här bra snickare. Så att det har nog gått bra. Den här boken som vi fick lån, som jag nämnde om, så det var bra, för där fick vi mycket idéer. Och så var vi ju, jag sa att vi var till Korsnäs, och så har vi varit till Bosund, Sven Lina byggt modeller, vi var så på hans modeller. Så vi fick idéer. Och gjorde nog inte riktigt all misstag som nog andra gjort. Vi har förstås gjort en hel del misstag som man småningom kommer underfund med att kan göra på ett bättre sätt för att få ett lite bättre resultat. Ja, men nu ser det ju, när man ser på en, och så ser det ju väldigt fint ut, och det här, vi hoppas att vi ska få komma och se på det helt klart i sommar på jubileet, och att ni fortsätter faktiskt att göra över Allgårdsgruppen, det skulle vara fint. Ja, det var säkert intressant, och som vi ser ut idag så verkar det att intresse finns, och nu ska vi väl fortsätta.